哦，对，Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing if I don't Vad gör han? have you. Det är Whitney Houston. I skick då. Till Hallå? att taga på honom en Hallå? Är arbetsuppgift det och någon har som fått det jobbar till, här? det vill säga yttre patrullering eller yttre tjänsteutövande. Frida! Nicole, jag kan inte prata nu! Jag hör en! Ett ögonblick. Jag mår bra! Jag mår bra! Chris, snälla. Ut därifrån! Oj! Så. Jag ber om ursäkt. Så. Där får ni jättegärna sätta er och vänta. Nu! Au! Au! Aj, vad gör du? Au! Okej! Okay. Lennox, ser du till att få ett utlåd från Kinn omedelbart? Nej men, jag pratade med honom tidigare. Jag skulle behöva ditt telefonnummer innan jag glömmer bort det. Jag har fuckat upp mitt liv totalt. Och jag vill inte se dig, jag vill inte höra. Sluta andas bara! Sluta Oj. Andas. Lägg av. Håll käften Nicole. Tror du ska låta dig? Jag skulle... Nicole, kom igen! Håll käften Nicole! Tidsboka, nu! Den är det vart som har hört Tidsboka, jag tror du har nu gjort henne, Frida. Jag tror du har gjort henne upprörd. Håll käften Nicole för fan! Kan du gå härifrån? Kan du fucking gå härifrån? Jag kommer tidsboka, dig... nu! Tidsboka! Nej, jag kommer vara här vid stationen. Fitta. Okej. Nej men gör det Frida. Mamma, fitta. Fitta. Nicole, följ med mig bara. Vad fan? Nej, nej, nej! Nej, slut! Nej, vad nej! Fan gör du? Okej. Okay. Okej, okay, Frida. Vi behöver förstärkning till lobbyn direkt. Ja, okej, okay, jag är på väg. Uppfattat. Frank! Nicole? Ställ... Vad fan rör dig inte. Jaha, du ska ta Frank, mig för Frank. Det här! Om inte du kommer tillbaka inom 5 yes, sekunder kommer jag sätta 8 skott ja. I bakhuvudet på dig. Vi är Fattar här. Du det? Yes, det är rån också. Ja. Ja. Hej Bra. Då. Nicole, Nicole, ring Nicole, det är rån. Du, ja. Du, det är... Var ska jag ta vägen? Frida, stanna med er. Ja. Fan. Njut av läppglansen, Nico. Yes, lycka till. Du är död. Blåljus, go. Ja, okay. Let's go. 1, 2, 3, go. Du vet hey, att ho, jag inte får köra go. Bil, va? Nej, det visste jag inte. Kolla, Drift King. Drift King! Alltså... Gör inte så! Hector, okej. Okay. Åh! Oh! Det är lugnt, det är lugnt. Au. Det är ingen som Au. Såg, let's go. Au. Au. Det är lugnt. Yes, hey ho, let's go. Ja, jag får inte vara med bältet, hjälp mig. Yes, nu fick jag det. Åh oh, gud, ja. Jag är så varm. Planet för imorgon. Det är som jag har haft en jättebra jul. Jag hoppas också haft det. Det är nämligen Tack. Naturligt, förstår du, för det kan hända. Kunstöpper, slida, Frida. Jag hör inte vad du säger längre. Kan du... Det är okej när Tyst. Du gör det. Det handlar om att vara fucking... Ja, men Hallå. Vad är det, Hector? Kan vi lägga... Det handlar kan om ni hålla käften då, eller? Håll käften, Hector, innan jag skallar in ansiktet du, på dig. Du, håll käften, har du ingenting polisiärt? Stick härifrån. Jag har inget jävla problem, jag har inte gjort någonting. Okej, nej, nej, nej! Seriöst, slut! Vad håller du på med? Hallå, ring! Vad är Lennox? Ring sjukvården, Peter! Vad är det som händer? Förresten. Nej, det är ingen dig. Tack, jag är ju fodduck. Det gick ju bra, vet du. Nej, du sa ingenting. Du gjorde ingenting för... Oh my god, så fort... Nils! Ni... Vänta, så här kan jag göra, vänta. Nej. Nej, vad är det som händer? Vidare länk direkt till Järma. Om vi cyklar fort som fan så kan... Vad ska jag släppa av dig? Jag kan ta varmet i parken och kulla tunnorna innan jag går och lägger mig. Det brukar jag ju alltid göra. Nu vet du, nu har inte jag varit där förrän nu i dag. Vad i helvete? Hur gjorde du det där? Ingen aning! Kan du lära dig det? Ja, jag vet inte vad jag gjorde. Hur gjorde jag? Oj,
båten. Alltså jag tror Frank hade typ kan vara 10% mer än något sånt här. Ja, jag får ju simma till er då. Nej, men du kan skjuta dig själv. Hur gör man då? Cykla fram in i kanonen så trycker du vänsterklick. Gå fram och håll, titta på ändan utav kanonen. Du får sikta först. Åh, jag siktar inte! Nej, men inte du också! Alltså, ingen husbil. Alltså... Han är ju det! Peter. Ja. Framför dig. Ja, jag ser det. Vad fan räcker du för då? Nej, men... Hallå, hallå. Peter, du kan stänga av. Gör det på ett smart sätt. Jag ska köra det. Mm. För dig, Frida. Bra! Men jag lovar dig att jag vill aldrig något illa. Du? Jag tycker verkligen. Jag ska säga dig en sak, att hugger du mig i ryggen med kniv så hugger jag dig med en jävla pansarvagn. Men. Jag kommer inte hugga dig med kniv. Nej. Eller något annat. Vi får väl se upp så fort du har kommit ut. Så. Peter, har du fluga på dig? Oh my. Jag tänkte jag skulle göra med lite fint. Jag ska ha lite illa mot det här. Så jag har lånat den ifrån affären. De är så här sjova. Jag hade inte rodat med solen. Men jag tänkte jag var så liten. Så då, jag den alkis har funnit mitt hjärta kan jag säga. Du är ju en hemlighet. Och skippa massa gnäll. I'm into girls. Och du får mig känna mig sexuell. Du verkar vara en upptagen kvinna med polisarbete, så hoppas att vi hinner. Sista frågan kommer nu. Vill du gå på dejt med mig och äta lite dinner? Stora ibland. I vägen. I vägen skulle du aldrig säga, Tommy. Tommy var på fel ställen ibland. Okej, jag slutar. Förlåt. Du kan inte hålla på så! Du vet vad du gör med mig när du håller på så! Jag har inte sagt någonting! Jag har inte sagt någonting, va? Ja, men vad ska de vara någonstans då? Vad ska de vara? Ha? När är de inte fattat vägen? Du att jag har blue balls för det här jävla tillfället? Mhm. Helvete! Okej! Okay. Och löser den här situationen, okej? Yes. Kan du bara liksom... kolla bort lite, okej? Okay? Okej, okay. Jag vänder mig om. Mot polis... Så, jag ska kyla ner lite. Okej! Okay. Det här var inte bekvämt, kan jag säga det, vänta lite. mormors trosor. Farmor naken, jag har inga trosor på mig. Farmor naken. Ja, just det. Precis, jag skulle komma till. Hur gick dejten då? Peter skulle hämta mig i sin husbil som han körde olovligt. Då han inte har körkort för fort också. Jag vet inte ens om den är försäkrad. Sedan han är i arresten och jag får sätta in han i fängelse. Alltså han hade ju, alltså men, han hade stor upp med det var, 20 det var stycken Heineken. Jo, jag fick ju trösta han i 20 minuter. Nej, jag ska inte! Hey my cringe! Nej, nej! Oh, nej! Han kommer vinna! Frank! Jag vill dig ingenting! Nej, nej, nej. Jag la på. Jag menar för din egen skull. Ja, för min egen skull. Du är svart sjuk. Nej. Ja. Ja, hur ser det ut? Jag såg det, jag är ju med 15 och så jag blir inte odåga. Jag är min. Jo, men jag... Fan, det såg du då. Ska du dra dig på ett par studior på detta bara? Nej, men du klarar det. Ja, sätt det här nu. Kom igen. Ja, jag provar då. Jag måste fixa hår, jag måste färga det röda. Det är konstig färg. Försiktigt! Ja! Peter! Nej, inte tavlan. Peter, okej. Okay. Oh. Vet du vad? Vi tar det sen. Stödhjul, okej? Okay? En sak taget. Ja, bitte. Yes, yes. Chris Bennett, släng dig i fucking väggen. All right. Ah! Ring på Petrus igen.
vi saknar någon i... Hålla facken. Nej, de är inte här. Jag kollar där bak, vänta. Jag kommer till något. Ja. Fyra din rumpa i vägen! Fyra! God kväll. Ja, Frida Ingelsson. Va? Hör du Max? Vad är Max? What? Ja, jag har suttit här. Jag får honom i handen. Okej. Jag tryckte enter. Jag skulle bara se om stålhästarna funkade och det gjorde de. Jag tryckte enter, otakt. Max är ful! Med nya aspiranter som nyligen kom till stationen och så vidare, så tror jag inte det är det intrycket eller den förebilden som du vill vara. Eller hur? Nej, det är sant. Hata Max. Nej. Så därför vill jag egentligen att du ska tänka dig för. Och hur du agerar. Jag ska göra det. Jag tror jag har lilla Alfacci i bilen, va? Jag skojar inte ens. Vad fan är frågan för dem? Jag hoppar nu. Nej, va? Vart är du? Vart är du? Jag hoppar nu. Bron här. Vart är du? Jag vill inte leva mer. Du ska inte göra någonting. Ingenting. Jag är ingen som vill ha mig längre. Hej då, hälsa alla jag älskar. Nej. Tror han kommer? Jag tror jag räddade ditt liv nu, säg då. Vadå? Jag sa att jag skulle ta livet av mig och därför släppte av dig, så spring nu.